Tjena allihopa! Idag ska vi montera LED-ljus i 945-an. Billigare än xenon, bättre än xenon. Häng med! Känner någonting. Auxbeam. Ser ut som jag beställt med honom, tycker jag. Det kommer bli som en ny bil. Ska vi titta här i? Snyggt. Mycket bra paketering. Kolla in. Och det här ska alltså ersätta våra vanliga halogenhalvljus och få ett xenonliknande ljus. Jag tror det kommer bli asbra. Vi monterar. För att kunna demonstrera hur enkelt det är att montera en sån här så ska jag få hjälp av min tjej. Hon har ingen fordonsutbildning som jag har. Och fördelen med LED är ju att ballastrar och sånt som du måste köpa till när du xenonkonverterar finns som original. Men nu ska ni få se. Jag skulle säga att det tar 40 sekunder att montera en sån här. Häng med! Första steget när man har tagit ur lampan i förpackningen är att ta bort den här kroppen. Och så ska den monteras in i ljushållaren. Så här ska det alltså se ut. Precis som att ni klämmer fast en vanlig glödlampa. Bara det att nu kommer föra in LED-lampan i den här hållaren. Nu ska vi hit med lampan. Så! Nu har vi LED-ljus i vår 945 turbo. Så där, då monterar vi den andra sidan först. Ur med kontakten. Lossa på klipset. Ta ur lampan. Ska jag hämta den ner? Kom ihåg det här med den här kroppen, att ni måste först ta bort den. Och sätta den i hållaren. Och vilken precision det var där. Klicka fast den. Nu sitter den. Ska vi föra in den här lampan. Mycket slangar och grejer. Jag tror kabeln ska gå uppåt. Så, klick. Ska vi med kontakten. Så, nu har vi LED-ljus på våra 940. Personalen på Auxbeam är ju väldigt schyssta. Så att jag har ju fått två paket här. Varför då undrar ni? För att ha i både hel- och halvljus. Så det betyder att för ungefär 800 spänn så får jag LED i både hel- och halvljus. Jag vet vad det skulle kosta med xenon. Det är ju mycket mer. Titta! För helljus. Då monterar vi dem och så kollar vi hur bra det lyser. Tack för att ni har kollat på den här videon. Alla länkar till produkterna finns i beskrivningen här nere. Jag vill tacka auxbeam.se för grejerna.
Glöm inte att gilla och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hej då!